God afton. Här är Aktuellt med kvällens första nyheter. God afton. Från dagens sammanträde i FNs elände. I Vita huset har elände president elände Johnson elände. General elände Gaulle elände enligt ett elände från Paris. Från Hanoi meddelas att elände Vietnam elände skärpning av elände. Samtidigt har från Cypern elände och utegångselände. Meddelas från Turkiet utan att närmare ange vilket Turki som åsnyftas. Förlåt mig, åsyftas ska det visst vara. I Sverige kommer vi i vinter att elände, åtstramning av elände. Elände, dyrare, elände, sämre, elände, inflation. Elände, minister Sträng, elände. Elände och erlände. Förlåt mig, Erlander ska det visst vara. Ursäkta, hallå ja. Jaså, så sett. Ett nytt elände, ja. Ja, jag förstår det. Då vi tar den istället, ja. Tack för det. Just nu meddelas att elände Bo Högberg, elände käkben, elände Lindblom. Elände varmare. Förlåt mig, kallare ska det visst vara. Elände har elände med elände. Elände. En liten krokus stack häromdagen fram sin vita nos mellan de gråa små snöklattarna hemma på min tomt i Ålsten. Trots nattens köldknäpp så befinner den sig utomordentligt väl, vilket härmed meddelas andra tvekande krokusar till förstörtan. Till förtröstan ska det visst vara. Min lilla dvärgpudel Jokeman råkade snubbla i trappen i morse, fick en mindre skrubbskada på vänster framknä. Ett sånt elände. Men hemma väntar nu belöningen för mödan, ett stort saftigt bettkön. Förlåt mig, köttben ska det visst vara. Ursäkta mig. Hallå ja. Hejsan du. Ringer du så här dags? Nej, hur så? Nej, det är inget särskilt. Nej. Säger du det? Ja, det är klart jag gör, ja. Ja, det är trevligt. Tack så bra. Hej. Jag kan meddela att jag kommer att få min älsklingsrätt till middag. Gumramla. Förlåt mig, lammragu ska det visst vara. Ja, jävlar, man kan få till det. En gammal Helan och Halvan-film, Livets lustiga pajsare, visas just nu på Röda Pärlan enligt ett meddelande från min bror Wilhelm. Han är faktiskt något av en expert på Helan och Halkan. Förlåt mig, Helan och Halvdan. Ska det visst inte vara heller. Så har vi ett meddelande från Medicinalstyrelsen att samtliga sjukdomar på tisdag kommer att jämna ut varann. Vaccinet mot alla former av olycka blir imorgon gratis tillgängligt för allmänheten. Amerikanska forskare har funnit ett väldigt matparti nedgrävt i Saharaöknen. Det räcker till hela jordens befolkning i minst 2 miljoner år. Alla länder kommer redan efter alltid att vinna i alla idrottstävlingar överallt. Spriten blir bra mycket godare. Svenskarna blir längre och varmare. Somrarna blir längre och varmare. Och samtliga krig kommer från och med klockan 24 i natt att bytas ut mot pajkastningar. Och själv kommer jag att få sparken.
förlåt mig, förflyttas ska det visst vara.